Hej och hjärtligt välkommen till del 18 av Jag spelar Le Chat's Revenge, Monkey Island 2 Special Edition. I den förra delen så var vi på Scab Island och vi beställde några drinkar i Bloody Lip. Och vi fick även en åra reparerad. Dessutom så fick vi tag på en hammare och några spikar, vilket kommer till användning i den här delen, eller i alla fall drinken kommer till användning i den här delen. Så ja, kanske även åran. Det beror på hur mycket tid vi har på oss. Vi ska gå nu till stallet här där det pågår en spottloskningstävling. It's all paid for by Booty Island och vi har ju redan deltagit en gång med väldigt dåligt resultat tyvärr. Men vi ger det ett nytt försök. För skam den som ger sig, så vi stigar fram till avfyrningslinjen, eller vad man ska kalla det för. Blackbeard were here, he'd shoot you all right now. I know you want to volunteer. Jajamän. Jaha, vi gick inte tillräckligt långt fram tydligen. Step up to the line and test your swill. Så. Captain Loogie is in the house. Ja, just det. Vi är kända som Captain Loogie. Så. Ja, nu finns det ju vissa alternativ här. Vi kan ju börja med Swish Swish igen här. Och så kan vi ta Hook den här gången. Och sen så tar vi Hook. Och så en liten Ptui. What's this? A surprise turnaround in performance? Jajamän. That doesn't quite qualify. But I think that deserves a little applause. Ja, det var en for first place. Better luck next time. Det var en helt okej loska, men den var inte tillräckligt bra. Och anledningen till att den var bättre den här gången är för att vi har druckit en speciell drink som gör att saliven blir väldigt tjock, och därför så lyckades vi få iväg spottloskan mycket längre den här gången än första gången som vi deltog. Men det var ju inte tillräckligt ändå. För vi hamnade väl, jag tror det var runt där ungefär. Men vi måste komma förbi, jag tror det är att vi måste komma förbi den röda flaggan där. Eller om det är den blå flaggan, vi kan titta på den. Ja, då fick vi reda på att kommer man förbi den röda flaggan så kommer man på andra plats. Och här då. Första plats, ja. Så kommer vi förbi den blå flaggan så kommer vi på första plats. Men det är ju tydligen väldigt svårt att göra det. Så vi måste ha många olika faktorer på våran sida.
Som du ser så blåser det till ibland i hennes scarf, eller vad man ska kalla det för det. Och det innebär att när det blåser till så, då ska man spotta, för då kommer spottloskan en liten bit längre. Så vi, nu glömde jag att tänka på det när jag deltog nyss. Den här gången ska jag tänka på det. Vi kör väl med hela registret. Hawk. Och sen Petui när det blåser. Hey, ja. He's been working out. Looks like nu kom den ännu längre, men det var inte tillräckligt långt för att vinna. Now, how about the rest of you? Men det var faktiskt, det var ju helt okej, men inte tillräckligt bra. Så därför så måste vi på något sätt öka oddsen till våran fördel. Och det kan man ju faktiskt göra genom att fuska lite. Så därför så ska vi flytta på de här flaggorna här som markerar första och andra platsen. Så vi gör ett försök att göra så. Step up to the line and test your swill. Cheat? With everyone watching? I know you want to volunteer. Precis. It's on the tip of your tongue. Att fuska när alla ser på, det är inte så lyckat. För då så vet de ju om att man fuskar. Därför så måste man få undan i alla fall han här. Som är spottmästaren. Hur ska man få bort honom? Kanske att man kan prata med honom. Thousands will spit, hundreds will win. Om man bara slår still någon gång. Nähä. Det gick inte att prata med honom tydligen, utan Guybrush var på väg att ställa sig på den linjen igen. Men då får vi helt enkelt försöka locka bort spottmästaren på någonting annat sätt. Och då går vi hit tillbaka till området där det finns affärer och sånt. Och även dit som den förra guvernören står. Här, han står ju, ja, Augustus the what? Som han heter. Han står ju här och väntar på postbåten. Och när han hör postbåten komma, så ska han avfyra kanonen för att meddela allmänheten att postbåten har kommit. Men vi kan ju inte stå här och vänta tills postbåten kommer, för det vet vi ju inte när den gör, utan det kan ju dröja väldigt länge. Så därför så får vi även här fuska lite genom att använda det här skeppshornet som vi köpte i en tidigare del i den här butiken. Så vi tar och använder den. That sounds like the mailboat. I'd better fire the cannon. Ja. Of course I don't see no mailboat. Och nu kommer spottmästaren. Where's the mailboat?
I tron att postbåten kom. Så, då vet vi nu hur vi ska locka iväg spottmästaren från tävlingsområdet. Jag satte en spottloska i halsen, så det var därför jag hostade till lite. Så, då tar vi och tutar härifrån. Så, nu tror han ju att det är postbåten som har kommit när kanonen avfyrades. Och då passar vi helt enkelt... nej. Vi hann inte. Vi måste vara snabbare helt enkelt. Just look at this juicy crowd. Prove to me that you guys are at least as fun as a pack of llamas. Så. Se där, nu är det fixat. Det är en till flagga tydligen. Are you pirates or not? Flaggan för tredje platsen. I know you want to volunteer. Third place. Ja, just det. Så, nu har vi ju ökat oddsen till våra fördel, så vi tar och gör ett nytt försök. Det är för övrigt den drinken som vi drack förut. Så vi kan ju dricka. Vi kan ju dricka igen bara för att göra loskan kanske ännu lite bättre. Så. Ja. Nu har vi alla delar till våra fördel. Captain Loogie is in the house. Så ja. Ja. Vi kör på med samma ordning. You stink. Let's go. Och så har vi lite utkik på när det blåser till där. Hey, spitter. Come on, spitty. He's clear first place. That was truly awe-inspiring. Sports fans, we've seen something incredible here today. Väldigt imponerande. Let me congratulate you and give you this fine commemorative plaque. I salute you, Captain Loogie. Come on, let's give him a hand. Of course, there are plenty more prizes for the rest of you. So how about it, gang? No volunteers. If Blackbeard were here, he'd shoot you all right now. Thousands will spit. Hundreds will win. Ja, låt oss titta då på vad vi vann på någonting. Det var en spitplack. Så vi kan väl ta en kik på den. Det ser ut som att det är en typ en planka eller något med en förädlad spottloska på. It's on the tip of your tongue. It's a plaque with an odd looking gob of something on it. It's a great day for spitting. Så, vad kan vi då göra med den? Den ser ju ganska värdelös ut. Men vi kan väl faktiskt se om vi kan få sålt den för det är väl inte så mycket som är värt att ha kvar faktiskt. Vi ser om vi kan sälja den till han här inne som samlar på lite blandade krimskramsgrejer. Så vi tar väl och pratar med honom. Eller inte. Utan vi istället så ser vi om vi kan ge den till honom då. Och på så sätt sälja den. How much will you give me for this plaque? I'm not interested. Är han verkligen inte intresserad eller säger han bara så?
Okay, but you're missing a great deal here. Uh-huh. Okay. Vi försöker igen. How much will you give me for this plaque? I'm not interested. What do you mean? It's worth a mint. For a lump of pus on a shingle? Ja, jag tror att vi kör med rätt alternativet. That's not just any lump of pus. Oh yeah? What's so special about it? Ja, vad är det som är så speciellt med den? Ska vi säga att det är... att det är spottet från personen som dödade LeChuck. Eller att den är tillverkad av ekologiskt material. Eller ska vi säga att den är inte så värdefull. Nej. Ska vi säga att den är så värdefull så att vi hellre behåller den. Vi kör med det första alternativet. The spit of the person who killed LeChuck is on it. Really? That would make it very valuable. Hmm. And I do like bronze anyway. I'll give you 6,000 pieces of 8 for it. Vad passande att vi får 6,000 pieces of 8 för den. För det är ju exakt... den summan som Kate Capsize vill ha för att chartra ut sitt skepp. Så det var ju väldigt tur att vi fick sålt den för så mycket. Nu har vi alltså 6058 piece of eight. Så nu kan vi chartra Kate Capsize skepp. Det kommer vi inte göra just nu dock, utan nu så ska vi bege oss till det stora trädet för att ta reda på vad som finns här. Och det ser ut som att det är två små stugor där. Så det kanske finns någonting värdefullt uppe i träden där. Så vi gör ett nytt försök. När vi skulle göra detta förra gången så ramlade ju Guybrush väldigt illa. Han slog i huvudet i den här plankan och fick en väldigt konstig dröm om sina föräldrar och även om LeChuck. Nu ska vi använda den lagade åran här som vi fick lagat på Scab Island. Så. Och nu är ju tanken då som sagt att jag ska gå från den plankan till den. Och så ska jag plocka ut den plankan och placera den i hålet där sen. Och så vidare tills jag når trädtoppen. Nej, jag tänkte att jag kanske kunde snabba på det lite utan att gå in i inventariet. Men det gick inte. I think I get the idea. Nu gör han detta självmant. Och nu är vi uppe här i trädtoppen. Det är som små hyddor här. There's nothing interesting in there. Nej. Kan man öppna fönstret, tror jag. It's already open. Okej. Okay. Det finns inget fönsterglas där alltså. Där finns det en dörr. Kan vi gå in dit då, tro? Här finns det en hög med pappersark, vad det verkar. It's hundreds and hundreds of maps.
är det hundratals kartor alltså. Ja, det, vi kan väl se om vi kan plocka upp någon av dem. There are hundreds of them. Even if one were a piece of the map to Big Whoop, I'd never be able to find it. Nej, så han tänker bara ge upp utan att söka igenom högen med kartor. Ja, ja, det var inte mycket vi kan göra åt det, men vi kan titta ut genom fönstret i alla fall. It's lovely Booty Island. Lovely Booty Island, ja. Ja, nej, men det finns väl inte någonting annat att göra här då. Så vi får väl helt enkelt gå ut härifrån då utan att ha uträttat någonting. Det finns ju en liten hydda här uppe också. Med en fantastisk utsiktsplats. Och det finns ju ett teleskop där, eller även kallat en kikare. Så vi kan väl titta och se vad vi ser. Vi såg bara teleskopet tydligen. Kan man använda det idag? Använd teleskopet med utsikten kan man inte göra. Så, då får vi väl helt enkelt plocka upp det då. Och ta det med oss. Så där har vi kikaren nu. Nice! Och den är väldigt nice. Ja, då är det inte någonting mer som vi kan göra här. Utan vi får väl helt enkelt återvända till marknivå. Så då. Ska vi plocka upp den åran. Och den plankan. Nej, jag tror faktiskt inte att vi behöver göra det. Men ja, vi kan väl plocka dem med oss förvisso. Det var inte riktigt så jag hade tänkt att det skulle hända. Vi får gå ner till marknivå här. Så nu kanske vi kan plocka upp den. Så. Jag är ganska säker på att de inte kommer till användning någon mer gång. Men ifall att vi behöver ha dem så har vi dem med oss. För man kan aldrig få för mycket skräp i fickorna. Så, då återvänder vi väl till Vilde la Booty nu då. För att chartra Kate Capsize skepp med glasbotten. Men det är någonting som vi inte gör nu, utan det sparar vi till nästa del. Så, fram till dess ska du ha tack för att du har tittat. Glass bottom boat. Check it out. Glass bottom boat. Cruises.